Så, vad har du för tankar och uppsåt kring ditt deltagande här i Bachelor? Jag hoppas på att finna mitt livs kärlek och jag hoppas såklart på att det är David. Än så länge så känns det faktiskt superbra. Och jag skulle nu vilja säga att jag är förtjust i honom. Hur ser du på det här med att bilda familj och skaffa barn och hus och en liten Volvo kanske? Jo, jag längtar efter att bilda min familj. Mm. Tillsammans med någon man älskar. Jag har ju sagt till David också, helst på landet. Jag vill ha gräsmatta. Jag vill kunna släppa ut mina barn. Ja. Våra syften med förhören var att få fram om det fanns en ärlig avsikt varför de är här. Och mycket kring framtidsplaner. Vad de tänkt sig och hur väl stämmer det in på Davids tankar och val inför framtiden. Var bor du någonstans i Sverige? Jag kommer ifrån Kristianstad. Och för närvarande så bor jag i Malmö. Hur känner du inför framtiden? Är du villig att flytta någon annanstans och så? Ja, absolut. Man känner sig helt klart pressad. För man är ju jätterädd att de ska gå tillbaka till David och säga nej, det är ingen tjej för dig. Så att det är helt klart att man vill göra ett jättegott intryck på dem. Skulle det vara någonting du faktiskt skulle göra och flytta? Absolut. Utan tvekan. Familj, vänner? Mm. Självklart kommer jag sakna dem, men jag menar, från Kristianstad till Göteborg, det är bara några timmar. Det går att lösa. Kristianstad till Göteborg? Mm. Du bor i Malmö, sa du? Ja, men min familj bor i Kristianstad. Ja, okej. Okay. Mm. Det var ju verkligen ett förhör som jag fick genomlida. Var bor du? Vad gör du? Så att helt klart sjukt nervöst, men gjorde mitt bästa. Jag tänker bara, nu bor ju han i Göteborg. Mm. Och du bor... Dalarna, ja. Falun. Det är lite pendling. Mm. Vem är det som flyttar då? Alltså jag är väldigt familjär av mig. Alltså älskar min familj och vill helst vara nära dem. Men skulle det verkligen bli stark kärlek så gör man allt för kärleken. Okej. Okay. Och det skulle du vara villig att göra för David? Om vi ponerar att det blir ni när du får sista rosen och så ställer han frågan här då. Han ställer kravet då på mig att det blir du om du flyttar till Göteborg. Så kan man säga det. Men han har sagt att han är flyttbar också. Men om han verkligen inte vill flytta, ja. Då hade gjort allt för kärleken, ja. Gällande frågan om hon kan flytta till Göteborg tycker jag att hon svarar lite tvekande på. Det var inte helt såklart. Hon känner väl att hon... måste bilda en stomme liksom att stå på. Hon kan tänka sig att pendla ett tag. Så jag vet inte alls vilken nivå det är på. Gällande David och pendla ett tag känner jag mig tveksam till. Vi får se. Då är vi nog färdiga där. Varsågod och lämna. Tack, då går jag.